Och jag tror att väldigt många har den här rädslan. Alltså är det något fel med vår familj så kommer de ta barnen. När tar man ett barn från ens föräldrar? Oj. Vad heter det? Tvångsomhändertagande. Ja, precis. Ja. Alltså, rent, om man kollar juridiskt, alltså lagen. Vad lagen säger, så finns det ju en särskild lag som heter lagen med särskilda bestämmelser om vård av unga, eller barn och unga eller något. LVU. Och då så handlar det i grund och botten för att man ska kunna använda sig av den här lagen, eller för att den ska bli liksom tillämpbar, så ska det inte föreligga ett samtycke. Det får du utveckla. Samtycke innebär, om ungdomen är över 15 år så behöver den också samtycke, annars är det föräldrarnas samtycke man behöver inhämta. Och det handlar alltså om att... Alltså myndighetsperson, en person, alltså man är inte, vad ska man säga, myndig förrän man är 18 år. Och samtycke betyder då att föräldrar måste också gå med på, godkänna. Ja, precis. Så samtycke är ett slags godkännande. Ja. Så mamma eller pappa måste godkänna och då har de gett sitt samtycke. Precis. Ja. Och tvångsomhändertagande är ju liksom, det är ju inget man gör direkt. Nu kan det ju se väldigt annorlunda ut, men dels beror det ju på vad man har för tidigare kännedom om en familj eller barnet, och dels så handlar det ju också om vad för uppgifter som inkommer. Att en mamma mår dåligt för att det ska leda till att barnen tvångsomhändertas, då ska det otroligt mycket till. För det är nästan ett självmordsförsök nästan. Typ, enligt LVU så är det ju 2 paragrafer man utgår från. Det är ju 2:a och 3:e paragrafen. Det första är liksom att det finns brister i omsorgen. Liksom att mamma eller pappa inte kan ta hand om barnen. Och liksom att det ska vara omfattande. Liksom. Alltså att man inte duschar ordentligt. Man har på sig trasiga kläder, trasiga skor. Man har inte jacka mitt på vintern. Man får inte mat, man är undernärd. Alltså man är väldigt, väldigt smal och inte har... på grund av att man inte fått mat i sig. Det kan också handla om, vilket jag tror en stor rädsla faktiskt grundar sig i, om jag får fantisera helt fritt, absolut, är att om man tänker kulturellt så är det mer vanligt att barnaga faktiskt förekommer i familjer eller så. För er som inte riktigt vet vad barnaga är, det är alltså när man slår ett barn i uppfostringssyfte. Alltså man vill lära barnet att inte göra fel, så man slår barnet för att den ska lära sig. Och det har ju varit olagligt. Jag vet inte när det blev olagligt i Sverige, men det har ju varit lagligt med aga, och framförallt i skolan för många, många år sedan i Sverige. Och i många länder är det fortfarande lagligt. Så jag tänker så här, att om man kommer nu från, låt säga, Syrien eller Iran eller var man nu kommer ifrån, och det är ju det enda man har lärt sig. Alltså det är så man uppfostrar barn. Och samhället har liksom accepterat det. Och så kommer man till Sverige och helt plötsligt så är det helt andra regler. Det tar ju tid att lära sig att det inte är så det fungerar. För att i Sverige så uppfostrar man ju barn genom att ha samtal. Man pratar med barnet. Men alltså, nyanlända vet inte hur de ska prata. Det är klart de vet hur de ska prata med sina barn, men inte den typen av uppfostringssyfte. Nej. Utan, och där finns ju också väldigt mycket stöd att få. Som förälder? Ja. Det var det jag försökte komma fram till. Finns det någon hjälp för föräldrar? Ja. Nu har jag ju bäst koll på Motala kommun, hur vi jobbar. Och där har vi ju även en verksamhet som kallas för Barncentrum. Och det är ju riktat mot föräldrar som behöver hjälp med just de här frågorna. Det kan handla om uppfostran, det kan handla om att mitt barn mår inte bra, hur ska jag förhålla mig till det? Och mer om en stöd till dig som förälder i hur du ska hjälpa ditt barn på bästa möjliga sätt. Och uppfostran är en stor del av det de arbetar med. Jag vet att de jobbar bland annat med en evidensbaserad strategi som kallas för COPE, COPE, som man kan gå in på internet och läsa mer om. Vad är COPE? Vad innebär det? Det alltså, evidensbaserad, alltså det är bevisat. Ja, det liksom bevis. Forskning visar att arbetar man på det här sättet så, och där handlar det återigen mycket om kommunikation. Dels föräldrarna emellan som är jätteviktig, och också
till barnet eller ungdomarna liksom, som man har i hemmet. Och det går att få på nätet också liksom så att man inte behöver kanske träffas fysiskt och så, som kan vara jobbigt för vissa föräldrar eller för vissa vuxna. Men det handlar om att man helt enkelt man träffas i en grupp med föräldrar, vilket också har visat sig vara väldigt effektivt, eftersom man kan relatera till varandra på ett annat sätt liksom. Man behöver inte ha den här känslan av att det är inte bara jag som inte kan uppfostra mina barn, eller det är inte bara jag som har problem hemma eller så. Och just det här sammanhanget kan göra väldigt mycket. Men det handlar kort och gott om att man har olika lektioner, kan man säga som. Men dit kommer man väl inte förrän socialtjänsten har tagit barnet? Nej. För jag menar, hur gör man om nu socialtjänsten kommer till skolan? För det är ju oftast i skolan man går. För då har väl du gjort några gånger. Gått till skolan och hämtat ett barn på grund av olika... Ja, eller mest har det faktiskt varit hemma. Det har varit skolan och sen har det varit hemma mycket. De flesta gångerna då det har varit skola, då har det varit när vi ska ta med barnet till något som kallas för barnahus, där de blir förhörda helt enkelt av polisen om det har framkommit att mamma har slått mig eller så, för det är ju som sagt olagligt, det är ju ett brott som har begåtts, och då upprättar man ju en polisanmälan med det också. Och det räcker med att barnet säger jag blir slagen hemma? Nej, det ska nog, alltså det där återigen väldigt individuellt. Lärarna, rektorerna, liksom den närmaste läraren har ju givetvis ett ansvar att utforska det här. Vad handlar det om? Liksom, finns det någon sammanhängande historia i där man berättar? Kan man se liksom, fysiska symptom i form av blåmärken eller sånt? Eller vad är det för uppgifter? För jag känner till 2 situationer. En situation var, jag tror att det var en elev, vad kan han ha varit? Han kan ha väl varit en 10-11 år och sånt där. Jag vet inte om det var med på skämt, eller han hade i alla fall sagt jag blir slagen hemma, eller min pappa kommer slå mig, eller mamma, eller vad det nu var. Och då hade en lärare eller pedagog, eller jag vet inte om det var fritidspedagog eller vad det var. Han hade hört det. Och han menade egentligen inget, utan han hade sagt det i fikarummet. Ja, men den här pojken, eller nu flickan, sa att hon skulle bli slagen hemma, eller att hon blir slagen hemma. De hörde av sig till socialtjänsten, någon lärare eller jag vet inte vem det var som hörde av sig. Rektorn är då oftast. Ja, men den här gången var det nog inte rektorn, tror jag. Jag ska komma in på den andra händelsen och andra situationen också. Men alltså det tog bara några timmar och så var socialen där och plocka upp barnet. Och jag menar, det är inte det också som man brukar säga, men för livet. Alltså att barnet mår dåligt bara av det. För barnet förstår ju egentligen inte att jag ska inte bli slagen. Utan barnet är förmodligen också van vid att bli slagen. Det är så den lär sig. Men hur alltså är det bra att ta ett barn från sina föräldrar, eller ska man inte liksom göra en... Det är ju aldrig bra, och det är ju det sista det är ju den sista utvägen så att säga. Tvångsplacera eller omhänderta barn eller så, det är ju alltid den sista utvägen, och det är liksom i princip ett krav att man måste testa andra insatser på frivillig väg först. Sen just i det här fallet kan jag inte uttala mig så mycket om, utan de faktorerna som kan spela roll är ju dels om socialtjänsten har någon tidigare kännedom om det här. De kanske vet liksom, att de kanske har haft 10 utredningar inledda innan där det har framkommit att pappa har slagit barnet, men att de inte har gjort någonting. Sen inkommer det här, men då måste vi agera akut eftersom det finns en risk för barnets liv och hälsa. Det är en bedömning socialtjänsten gör. Sen tänker jag också att det handlar om liksom, vad det är för uppgifter som kommer in, och vad det här omhändertagandet, vad det handlade om. Är det så att barnet blev placerat direkt, liksom jourplacerat i väntan på utredningen? Jo, då har de troligtvis gjort bedömningen att det är akut.
Man kan läsa mer om det på den här LVU-lagen, 6:e paragrafen, är det liksom att det föreligger en akut risk för ungdomens eller barnets liv och hälsa. För det här är den andra situationen, att det var verkligen det var ett barn som hade inte råkat illa ut, utan den hade hamnat i något typ av problem, hade tjafsat med någon elev, och så var det en kvinna som pratade med den här eleven. Och det kom fram senare att den här flickan, eller pojken, nu sa jag flickan, men för att hon skulle komma undan så sa hon att hon, jag vet inte varför hon sa, men hon sa, jag blir slagen hemma. Jag är liksom rädd, det är därför jag gjorde så där, för att jag blir slagen hemma. Så den här kvinnan agerade fel, tycker jag. Men först ringde hon BRIS. Och BRIS sa, då hänvisar jag er till socialtjänsten. Ringde socialtjänsten och sa, om jag pratar med en flicka och säger att hon blir slagen hemma. Och det tog också, alltså ordagrant, jag tror det tog en timme. Och så var socialen där, hämta barnet. Sen fick jag höra att föräldrarna gick till socialkontoret och ville prata med sin dotter, men de fick inte. I 2 dagar fick de inte ens veta var hon var någonstans. Och jag menar, om vi säger så här, ifall någon skulle ringa, när du jobbade på socialtjänsten, om du skulle få ett sånt samtal, hur skulle du agerat? Skulle du agera på det sättet att nej, nu tar jag mitt pick och pack och åker i en skolan och hämtar barnet och sen ställer mina frågor, eller skulle man kanske ställa lite fler frågor, eller ska man kontakta föräldrarna? För det är också en risk. Om det nu skulle vara så att barnet är i risk och blir slagen hemma, så är det ju nästan ännu farligare att ringa hem och säga, men är det så nu, slår ni ett barn, så kommer barnet hem och då blir det ännu mer stryk. Ofta, eller nästan alltid, det är ju väldigt sällan man gör den bedömningen själv. Inkommer det sådana uppgifter så har man ju dels en liksom första socialsekreterare, man har ju enhetschefen som man bollar med och så, kollegor. Sen när man bara får höra den delen av historien, så är det ju så tänker man, vad fan håller de på med? Men myntet har ju oftast 2 sidor liksom. Det finns ju, troligtvis så finns det väl antingen mer information, eller att man har gjort en bedömning där man anser att det föreligger faktiskt en stor risk för det här barnet. Jag tänker så här, om vi vänder på frågan då, att den här flickan, att hon faktiskt blir misshandlad varje kväll eller så hemma, och socialtjänsten får reda på det, men gör ändå ingenting. Alltså, det är ju lite, jag personligen tycker ju att det är bättre att man agerar för säkerhets skull. Ja, och låter utredningen visa liksom hur det ser ut hemma och så. Men i första hand, om man faktiskt har en stark oro för det här barnet, men då är det ju socialtjänstens skyldighet att faktiskt agera. Sen givetvis är det inte alltid det blir rätt. Men frågar du mig, så är det bättre att man tar det säkra före det osäkra och faktiskt gör något åt det. Sen om det inte visar sig, eller om det visar sig att det faktiskt inte var så, det är ju liksom, hur man än vänder och vrider på det, så kommer man aldrig undkomma de här dilemman. Liksom det är så samhället är uppbyggt, och vissa drabbas tyvärr av det, men jag tror att det räddar så många mer. Som avslutningsfråga, och där med tvångsomhändertagande, så att jag bara funderar så här. Jag kollade på något klipp på YouTube, och så var det en man som sa, men socialen kom och tog mina barn, och jag liksom jag har inte blivit dömd för någonting, och vi har inte gjort något, och så ser man liksom bakom honom att det är en nazistflagga, alltså en flagga på nazistiska nazism, vad heter symbol, det? En symbol, ja, men svastikan, eller det här. Ja, men självaste flaggan, hakkorset. Ja, svastikan. Ja, men exakt. Ja. Och då tänker jag ju direkt att, ja, men inte konstigt att ta dina barn. Kan det vara så att man tar ens barn, ifall man lär sina barn hets mot folkgrupp, till exempel dödat alla judar, du ska hata alla muslimer, och det är liksom det, eller att man lär dem rasism, eller ja, men det finns ju en gräns att man, till exempel sekter, om man har en sekt där man ska liksom absolut göra brott till exempel, där förstår jag att man tar barnen, men var går gränsen liksom för åsikter? Kan du tänka? Jag tänker att det handlar väl mycket dels om att barnet får illa i den miljön. Det är ju ganska svart på vitt. Om du frågar mig, frågar du den där pappan, så har han säkert annorlunda tankar.
Men det är ju faktiskt, precis som du nämnde, liksom hets mot folkgrupp. Det är en miljö där barnet blir påverkat på ett sådant sätt som inte är bra för barnet. Det handlar liksom om hjärntvättning, manipulation eller vad som helst. Och sen beroende på vilka uppgifter som framkommer och vad man har försökt liksom, för insatser eller så innan, så är det nog fullt möjligt att det kan sluta i ett omhändertagande beroende på hur illa barnet far av det där. Ja, det kan man diskutera det här kan man diskutera ganska mycket om. Och har ni några frågor om det här ämnet så får ni kommentera, så får vi se till att Christian svarar på de frågorna.